Vi står i Skiensalen. Her alle ungdomslandslagene på herresiden samlet. Og her også ØF Arendal-trener Marinko Krutovic. Moro med mye Arendalsfolk på landslaget. Ja, det utroligt moro att säga att vi representerar i samtliga landslag som är här på samling. Det är 2002, 2098 landslaget och där representerar vi sex man tillsammans och det är otroligt stolt av. Vad är det fel med att starta upp här? Det är 0-2 landslaget. Vi ser på en träningskamp mot Falkorten. Här är det två ÖIF Arendal gutter. Ja, det är två gutter som kommer från ingenstans egentligen, har presterat under säsongen och tagit kämpeskritt bägge två och plötsligt så sitter de och representerar Norge i sin åldersklass och det är imponerande. Vi har tagit en prat med landslagstreder Fredrik Rud. ÖIF Arendal har haft med två spelare här, André Jonsson och Jakob Lorentzen. Kan du si ge guttarna ett par små tillbakemeldingar? Vad ska de jobba med och var vart förnöjd med? Intressant gutter då för att det är två gutter som egentligen man inte har sett så mycket av. André har sett lite tidigare och Jakob har sett ingenting av egentligen. Så de har faktiskt genom bringrunden de hade sist, men faktiskt fick sett några video på det och sett lite forskjelligt. Och de syns de gjorde det väldigt bra. Så därför tog med de in och André har ett sån ja, han är väldigt sån atletisk typ. Han är väldigt sån rå spelare. Han har ju sett enorm utveckling det sista halvåret speciellt. Som jag ser han manglar en del tekniska element speciellt i kryssningsspelet, men han har en sån råskap i skudd som kan utvecklas vidare, men jag önskar ju på något att det ska bli bättre, så önskar man att han ska bli ännu bättre i spillet då, både tekniskt och taktiskt. Jakob, som du har fått sett så mycket för du mötte här, en stor fysisk kar, vad syns om han? Ja, det är ju det du säger, det är ju störelse på han där. Gutten har blivit stor. Och det måste han lära sig att bruka på en förnuftig måte. Han blir tøffere. Du ser om han spiller her, så han jo veldig bra bakover. Enda bedre jeg hadde trodd. Fremover så må han jobbe mye mer med det å forstå spillet, sperre og samarbeid med utspilleren, men det tror jeg kan bli bra. Men det er to spennende skutter, og det er klart at det er et godt miljø, og hvis de trener godt, så kan de bli gode.